inte ut det. Mm. Vi håller honom direkt och har avslutat det. Han vann ju. Han var väl i våras? Ja. På lördag är det givna målet pelargondagen i Oskarshamn. Den börjar klockan 11 och håller på till 16. Där kan du komma och se tusentals pelargoner. Du kan också rösta på pelargondagens vackraste pelargon. Vi har aktiviteter både för barn och ungdomar och vuxna. Så du är hjärtligt välkommen till pelargondagen på lördag i Oskarshamn. Tack!